Ты сегодня еще как-то готов. Я не знаю, guys, I'm not so athletic as Mikey. I'm almost 60 now. Ja, absolut, man har inte ont i... Exakt, exakt. Du känner säkert skarven där. Ja, jag känner inte den så mycket, men just när man mountar och dismountar så känner man skarven lite mer. Du slår säkert rysar och bygger mycket sånt. Ja, precis. Jag känner inte igen det. Oh my god, som ett delight device. Han lade en helt skal på den. Exakt. This is not
så van. Så det är... Du är van vid? Ja. Oh. Och jag tycker även att den där Nobby beter sig superbra på en smalt. På grund av att den absorberar chatten väldigt bra. Ja. Den följer inte sprickor eller någonting sånt där. Jag minns att du, när du körde Monster och Monster Pro. Ja. För några år sedan. Det kände så stort för dig. Och sen det är 20. Ja. Det är 20 exakt som det här är. Ja, det är det. Det känns så mycket lättare. Jag skulle nog välja extrem eller passande, 16 tum. Mm. Ja, du har ju passande att jämföra, liksom. Det här vill jag. Passande att jämföra. Lättare att manövrera. Den är lättare att manövrera, definitivt. Och lite torkigare också. Den är, har extrem fart alltså. Den har helt insane fart. Men du väljer EX30 ändå, liksom, även? På det här så skulle jag välja EX30. Ja, men först när man åker så långt. Men på tekniska trails som är svåra, som kräver mycket korrigering, då är det Patton. Då skulle jag välja Patton. Ja. Men på det här, då har faktiskt EX30 en fördel, och den är större, liksom, så den kan bara elda upp allt det här. Ja, exakt. Så är det diameter, ja. EX30 bara elda upp det här. Ja, allt är relativt mindre. Alla hinder är ju relativt små, i och med att det är större diameter. Det är så. Och batteriet skulle oroa sig.
vattnet mot hela gården. De kändes ändå väldigt lika. Det var nice med street tire, definitivt. Den betedde sig superbra. Den är säkert asrolig att ha high speed. Ja, exakt. Det är det man... Det är mindre diameter, det är ganska fint.
har varit där och åkt en gång, ja. Och sen så var jag där en annan gång, och sen så kickade de ut oss. Så, ja. Var ni många? Ja. Jag pratade med dem att de skulle boka. Nej, det skulle vara. De har betalat för att de var. Men jag vill göra det för att det är vattnet. Thank you.
men det 30% korrigering. Det var så jag behövde göra för att matcha min GPS. Men det kanske räcker med 10. Så jag kanske åker fortare än vad jag tror. Okej. Okay. Jag har kommit upp i 75 som mest. Och då visar hjulet 90 nästa. Och det är faktiskt sant. Lite rep. Så här finns det kaffe. Åh, fint! Ja. Det är fint.